Välkomna till slottet. Jag heter Michelle Karlsson. Annika? Sveriges sexigaste programledare. Michelle Karlsson är mördad. Du, vad var det som hände egentligen? Det var en avslutningsfest för teamen. Fan inte åt mig vad jag ska göra längre. Hon har skjutits i huvudet. Döden var ögonblicklig. Jag kommenterar inte riktigt. Hur många de är, hur länge de kommer att stanna här på slottet, vilka de är, vad de har eller inte har sett. Varför säger du inte bara vad det var som hände? Jag tror att det är jag. Jag vill ha en kopia på kontrafiken. Du bryr bara om ditt jävla jobb. Tre till sina vänner. Tio som en egen pojke. Vi måste lyssna på det här nu. Hela kvällen är ett stort svart jävla hål.